och välkomna tillbaka till en ny video. Yay! Yay! Ja! Nej, vänta. Skrattar man får man sätta sig utanför. Nej, skrattar man så får man inte. Man får ha tre liv tycker jag. Nej. Det är roligt. Om man skrattar tre gånger så får man gå ut ur skärmen. Jag och du kör och så vinner du. Då kommer Kelly tillbaka. Ja. Yes. My family. Oh, nej. Victoria on drugs. Så då gör alltid Ebba. Hon försöker springa in som en boom. Tänk om du tappar honom. Goodbye my lover. Okej, Kelly vann den första ronden. Alltså vi fortsätter bara på videon här. Och så får vi se vad det blir. It's so cute. Ja. My face! Det kan jag ta f*** you. Ja. Yeah. I want the potato! Kiwi. Ja, yeah, that's kiwi. When she tries to get food. Except I always get it. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster. Oh, damn. I'm a fidget spinner. Damn, it feels good to be a guest. When you get a hard and solid poop. Kaylee tries to twerk. Won't you get a laugh out of her? Det här är bara cute. Så detta är andra ronden, eller va? Mm. What did you do? You're a bad girl. Nu har jag bara ett liv kvar. Nu är jag ute. Me and my boo. Oh my god. Det här är bara sad. Med dubbelaken. Got this, Travis. Make him wait for it. Kelly vann igen. Men tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Så glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Bye! Kelly. Så, puss på er.